Ettan taxar. Tvåan är snart klar att taxa. Fyran är redo att taxa. Oj vad det regnar. Tvåan taxar. Regn, jag ser ingen regn. Ingen regn, det är... Han är över målen. Molnen. Jaha, jaha. Shooter taxar. Femman är redo för att taxa. Ah, fan, jag tog svängde fel. Jag svängde inte. Oj, det är Oskar här tror jag. Yes. Erik, du får välja själv. Antingen så kör du fram eller så startar jag utan dig. Ställ dig på högersidan. Eller vänta, annars kan vi göra så här. Ja, du kan ju stå och blockera hela banan förstås. Det är också ett alternativ. Ja, då tar jag högersidan. Yes, så reverserar jag helt enkelt in i position. Nej, vad vi kör härifrån. Yes. Vad kör ni mitt på då? Nav på. Nej, vi startar väl från ändan av banan som vanligt, eller? Jag och Airfix är iväg nu. I alla fall. Vi kör det snabbt bort till ändan. Ja, vi gör det. Vi är fler också. Så. Oj, nu drog jag väg ut. Nu har Grand Cruise ner på mig. Ställ upp. Det är ju realistiskt i Viggen tydligen, enligt Stellan. Han sa ju att de poppar ut på alla kameror så här. Okej, jag svänger mot brytpunkt 2. Det har jag fattat. Du svänger mot brytpunkt 2. Jag går ner till steg 2 också, så hinner du kappa mig. Steg 2. Jag startar ju på Vision. Steg 2, eller? Jag tänker nu köra fullt. Fullt, då tar jag också fullt. Ligger nej, jag tror inte... Ja, jag tänker nog starta ganska omgående. Ja, men jag väntar inte heller på jultomten. Nej. Nej. Jultomten frågas kom. Släde siktar klockan 9. Elda på. Skjut ner. Livet satte käppar och hjulet uppe på morgonen. Ah, vill du sitta som GCI får du gärna göra det. Ja, rulla. Rulla. Ja, fanns det inte en Viggen till då? Jo, men vi är ju iväg, så frågan är om han hittar oss. Vi har ju precis kommit iväg. Vi bara hoppar in så kommer han som nummer 5 på efterkälken. Nummer 6. Nummer 6 menar jag. Du får göra som du vill. Jag skickar... Det är att flyga än att inte flyga. Det beror ju på hur bra man flyger. Går höger mot 2. Du har servern i dina settings där, så får du välja om du ska vara GCI eller om du vill sitta som sitta med sista Viggenplanet. Det märker vi när jag kommer in. Okej. Okay. Ligger på 1 också. Oj, den blixtrade bra. Bryter höger mot 2. 5 bryter som så mot 2. Har vi sölt på det Vision? Den säger att det är fel lösenord. Pröva med små bokstäver. Jag skriver alltid med stora bokstäver. Där hade vi dig, Boeing 4 Gold. Yes. Ligger du fortfarande på 1 Vision? Ja, jag ligger på 1. Planar ut. Nu går jag ner till. Okej, okay. Jag ligger lite på. Jag har gått ner till steg 1, shooter. Uppfattat. Jag går ner till steg 1. Jag är på din höger där, Paffa. Det är uppfattat. Jag ligger på 1, fortfarande 3. Ja, vi ser på er, ni är ju 500, eller 1 kilometer bakom ungefär. Jag ser dig, Skippy, ja. Min fart, 600. Min fart 570.
Okej, jag kan ta. Ligger på 1000 meter ungefär. Vad ska vi gå på för höjd? Jag ligger på 1100 meter just nu. Mm. Should we slå över till Erik Kalle för aktiv störning? Erik Kalle inroll. Var det Adam Kalle för uppvärmning? Adam Kalle för uppvärmning, Erik Kalle för aktiv störning. Taget. Erik, jag går över till Erik Kalle. Ligger ni på max mil nu här? Precis här. Jag tror att ni kan gå åtminstone zon 2, kanske 15 sekunder så ni kommer ikväll. Jag ligger på 600 fortfarande. Zon 2, taget. Svänger in. Men passa botten. Farten. Ja, jag vet inte. Nu går ner på max mil här istället. Jag ligger bakom det här. Ja, men nu är ni i kapp. Ja, se om det blir... Jag kanske passerar dig. Ja, jag passerar under dig. Ja, fäll upp bromsen. Ja, jag har inte ställt in bromsen. Ja, okej. Ja, jag vill ha. Ja, men håll bara, kurs. Ja, då. Vi har en slag kvar. Det är 12 mil, så sätt den på autopiloten. Jag ser din facklapp. Jag kan dra på lite grann. Skip, är du med? Ja, det gick vi också. Ja, men jag kommer i kapp. Ja. Jag ligger på max mil nu. Jag riskerar att overtaka dig. 1100 meter går lite uppåt. Jag ligger på max 085. Jag ligger på max 083. Så jag försöker hålla mig lite på on the edge där. Det verkar som att när jag kör zon 1 så är jag snabbare än dig och när jag kör maximil är långsammare än dig, så... Ah, ja. Planar ut på 1200 här. Oj. Ja, det är bara klinkar med lampan, så... Vi har inkommande. Har vi inkommande? Jajamensan. De är just nu väster om Bandarelang. Har vi MIG-plan som kan genskjuta? Vi har ett, fyra banditer inkommande dock. Uppfattat. Det blir tajt. Kan man gå över till, vad heter det? Vad var det för någonting? Det var inte Adam Kalle, det var... Erik Kalle. Nej, den har slocknat på din högra sån. På den högra där, ja. Okej. För den står på Adam Kalle nu. Ja, då får den stå ett tag till på Adam Kalle, för den har inte slocknat än. Jag glömde slå på den nästa. Nu ser jag, nu ska vi se, Davision har under mig där. Ja, jag gick vid. Min klockan 11. Ska vi sikta på 085, Mike? 085. Erik? Ja, det ligger ungefär. Kom ihåg att vi alltid kan dra banditerna mot Tamb om det skulle vara nödvändigt. Jag föreslår att det är vår primära försvarstaktik om vi skulle behöva den. Yes. Jag tänker att vi ligger kvar här under bålen, eventuellt går ner lite på höjd så vi blir lite mer svårsynliga för deras radar. Kvitterar. Kör lite zonet för att komma upp en aning. Jag ligger trailer stern på dig. Så, bra. Yes. Jag tror vi får korrigera till, vi ska se var den landar på här. 080... Jag ligger på 083 ungefär, ligger jag på. Ja. Alltså kör man fullt släkt så verkar den vilja landa på 081. Vi ändå nämner kullarna väster om Bandarelang. Jag har fattat visuellt på kullarna väster om Bandarelang. Skippy, var nu har inte jag visuellt på dig. Ligger du bakom mig? Nej, ligger snett vänster framför dig. Snett vänster framför mig. Där, nu ser jag dig, ja. Taget. Nu kör lite om mig där, ska jag peta på lite. Kör och slår över till kanal 1 för jaktkoordinering. Jag ser att du brinner lite där i rumpan. Eld i rummen så att säga. Exakt. Där verkar jag parkera på 079 ungefär. Så. Ja, okej. Okay. Ni kommer ju kapp. Ja, jag släpper ner den till det. Ligger på 085 nu här, men jag ligger på max mil ungefär här så att det är... Radarkänning. Klockan 1. Jag går över på
Erik, Kalle. På störsändare. Jag tror jag har visuellt på någonting där uppe, men oklart vad. Jag ligger framför er. Försöker komma och uppfattat. Tre stycken överbandrar länge nu. Det är trashigt jag har visuellt min klockan ett. Ungefär vektor 270. Ja. Bra, kvitterar. Ni har tre FM-or rakt framför er nu. Viggen-gruppen. Kvitterar. De verkar inte se er för de passerar nu till vänster. Mycket möjligt att de är lite upptagna med att det är åtta inkommande mix också. Ja, jag försöker hålla oss under allting här. Yes. Yeah, vad har vi för spridning mellan rotorna ungefär? Vad har vi från stridsledningen? Har någon ungefärlig? 45 kilometer. Okej, tack. Ja, nu börjar vi bli belysta här. Yep. Verkar som en av MIG-grupperna har gått i strid med FM-erna också. Ja, en av FM-erna är nere och de skickar R27-or åt alla olken på det här. Och R6-kilometer. Gott så. Shooter passerar, bandar länge, går mot B3. Eller sagt, följer efter roteledaren som går mot B3. Nu börjar vi bli belysta här också, ja. Ja, det är... Piper och tjuter. Airfix, hur gör du med att gå in mot B3? Jag funderar på... Ligger på 083 nu. Jag ska se. Ja, då kommer ni närmare. Jag svänger in mot B3 nu. Kvitterar. 31 kilometer till B3. Jag tror jag har målet på min radar också. Jag har fattat. Befinner sig i cirkeln där. I sådana fall har vi tajmat det här väldigt bra. Men vi slår mot målet, fartyget, så fort vi kan med alla robot 75 vi kan få in i den här. Riktning 290 grader. Värdet kommer ställa till med problem också. Jag gick in på zon 1 nu. Okej. Så vi har den. Zon 1 kvitteras. Ganska bra med soppan då. 20 kilometer. 20 kilometer, 22 kilometer till B2. 20 kilometer till B2. Airfix och... ja, direkt... Det räcker med att du säger Airfix i det här fallet, rota 1. Ja, rota 1. Ni har en FMA på riktning 200 grader. Som nu svänger av mot myggarna, så det är inget. Gott jobb. 10 kilometer i B2. Ja. 10 kilometer i KTS. 9. 5 kilometer i B2. Jag tror jag har visuellt på fartyget klockan 12. Fattat. Yes. Och där B2. Det borde stämma. 28 kilometer. En kilometer kvar. Kanske kinkande robotsensor bara så att jag får söka. Där har vi dig. Ja. Shooter har låst på mål. In. Ja. Skipper svänga. Men robotsensorn tycker inte... Vänta, vad har jag låst på? Ja, det är B3. Ja. Sikta på B3. Oj, jag får hoppas att jag inte har låst på Airfix nu, bara. Fan, jag ser inte målet med robotsensorn. Min robotsensor glitchar fan bara. Nu. Jo då, det där ser ut att vara ett fartyg. Rifle! Gott så. Som sagt, hoppas den där roboten inte går rifle. Mot...
Åh, jag viker undan. Jag har fattat. Min robot går tydligen på dig. Eller så sysslar den med någonting annat. Vi får se vad de ägnar sig åt. Jag går in för anfall nummer 2 mot fartyget i alla fall. Kan du bekräfta att din robot följer Airfix? Klart den gör det, därför att ingen... Fartyget skjuter på robotarna. Jag säger det igen, fartyget skjuter på robotarna. Rifle, robot 2, robot 2. Jag ser fartyget här, jag ser träffarna, jag ser var det går någonstans ifrån. Träff, båda robotarna träffar. Ja, defensiv eldgivning från fartyget, men vi har inte sänkt det. Det är taget. Ja, okej, vi behöver inte flyga i grupp längre, utan fri eldgivning. Taget. Shooter på väg ut. Fler träffar på fartyget. Ja, jag sköt inte ner Airfix i alla fall. Men jag försökte. Nej, inte än, men den är fortfarande efter honom. Det här får vi nog gången du har sköt en robot mot en fallskärm. Det var minnesvärt. Det ser ut som att den har tappat energi nu. Det verkar inte som den går så fort så jag kan nog köra ifrån den. Ja, den är i havet nu så att det är lugnt. Kör du på väg ut, har visuellt på rotor 2. Ja, visuellt på era traktor. Jag startar mot medel. Var försiktig jämför det där fartyget. Det skjuter rätt bra. Crashit, du har 4 stycken Sabers på väg rakt mot dig. Klockan 12. Fartyget är skadat och ryker, eller hur? Därmed bra. Här finns skadat mot brytpunkt 4. Kör och gå mot brytpunkt 4. Och ingen låsning än. Jag håller på att kolla vart fixit jag heller. Ah, fan. Ah, Trashit har roligt. Se. Låsning. Rifle. Rifle. Bryter av. Ingen låsning. Låsning, rifle. Går mot 5 eller 4 kanske. Går tillbaka mot 4. Femman bryter bort. Fartyget är fortfarande under gång dessvärre, så vi har inte slagit ut motorerna. Hade vi slagit ut motorerna så hade vi haft någon chans att komma tillbaka innan. Låsning, rifle. Bryter bort. Alldeles för nära fartyget. Räknar 5 stycken RB-75 på väg in så att... Överlever han det här så... Då ska det väl vara fankarna nåda. Defensiv eldgivning från fartyget. Träff. Träff. Oj. Träff. Träff. Skeppet är sänkt. Kvitterad. Ska vi se hur det går för Trashit här. Han verkar behöva hjälp av sina kollegor. De kommer i sin tid. Flygande cirkusen får hålla på tills de kommer och hjälper. Ja, de är på väg. Går över på... De är 10 km bort. Går över på luftmål här. Om fartyget är sänkt, vad order? Där hade du ordern. Där kom ordern. Återvändaren. Gå mot 4. Yes. Gå mot 4. Där blir Trashit räddad av sina rotikamrater som aldrig kommer låta honom glömma att de räddade honom från ett gäng F-86-or. Ja, jag vet inte. Han har en... Skvallra inte. Han såg ju aldrig den där roboten som flög mot honom. Det är bara tur för honom att de där Sabrarna inte har bra robotar alls. Oh! Blue on blue! Blue on blue! En av miggarna fick iväg en R-73 som absolut var en blue on blue. Nåväl, det blir en lugn flygning hem. Jag har visserligen tappat bort Airfix, men jag har navigationssystemet så... Allt är det väl. Bakom dig en bra bit. Ja, det här är... Nu är jag inne i världens gegga här.
Skippy, du ligger typ min klockan 2, har du inte det? Ja, jag håller på min femma. Nej, eller femma, nej vad fan säger jag. 8 blir det. Det är fram emot när du ska landa sen också, trashigt. Ja. Nej, det är en jävla väder för det också. Ja, tack så fan. Det är inte mitt fel att du inte varit med på de 8 andra uppvärmningsuppdragen. Nej, jag bara spenderar hela förmiddagen, hela dagen. Jag hade ett par timmars paus här för att försöka flyga och skjuta ner ett annat. Grattis Puffin, det var du som fick fartyget. Ja, tackar. Ja, jag fick en fin låsning på den där och sen var det bara att smacka iväg den där. Men jag försökte få iväg den andra också, men då kände jag att då var jag för nära in på så att då vek jag istället. Trashigt att du har fått några poäng för flygplanen! Ja, du fick ju inte häromdagen heller när det var markmål. Det var bara du som fick poäng för något markmål liksom. Verkar i alla fall som vi har clear skies på väg hem. Så. Inte vädremässigt, yep. Men inga flygplan i luften i alla fall. Nej, det är inga flygplan kvar av deras. Hela om den deras stora ledaren fortfarande levde så hade han säkert varit mycket missnöjd över den här förlusten. Som det ser ut nu så misstänker vi att en politisk lösning kommer att materialisera sig väldigt fort. Vad fan, så har min navigationsdator bara tur nu här. Aktpås, ut, bla bla, dandan, dandan, där. Men det blev ett väldigt snabbt uppdrag idag alltså. Ja. Snabbt, det var ju bra. Bra jobbat där. Det känns som att störpoddarna hjälper lite grann ändå. De gör det. Alltså jag läste någon analys där någon hade gått djupdykning. Framförallt mot äldre radar. Alltså, det är mycket möjligt att poddarna är det som skyddade oss från SA2-an. SA2-an finns kvar där och vi var väl inom dess räckvidd. Den pep ju inte ens på radarn liksom. På radarvarnan. Jag hade någon låsning tror jag, eller någon sån eldgivningsradar, men hände ingenting. Jag trodde det var typ mer F5-ornas sökradar. Ja, jag vet inte om det var SA2-an. Det kan ha varit jag som låste på fel mål för Varför är jag inte förvånad? Jag tycker ju det i alla fall att det var rätt val att sätta mig och titta på kartan istället för att flyga, för jag hade ju inte hunnit komma innan skeppet var sänkt. Vad var det du sa? Jag är alltid i tid. Nej, jag sa att jag är relativt bra på att komma i tid så till uppdragen, men dålig på att flyga. Men alltså klockan är så jäkla lite så det är nästan så att vi skulle kunna gräva fram ett gammalt uppdrag i Black Bear och flyga, eller inte Black Bear utan Hormus och flyga så länge, för alltså klockan är typ bara 9 och vi kommer väl landa någonstans runt 9:30 så. Jag beror på, ska du fortsätta flyga som en geriatriker så kanske vi inte kommer fram från 9:30. Så, förlåt för att jag saktar ner inför inflygningen. Vad är det för jävla dumhet? Jag säger så för att han fyller typ halva min hood liksom. Sen bara köra efterbrännare 3 hela vägen och sen göra en S-sväng precis innan banan eller. Ja, jag får en gåva. Ja, avstår. Den där bränsletanken du gav mig, var den tom eller? Du flyger en MiG-29, vad förväntar du dig?
MiG 29 har synnerligen dålig aktionsradie. Ja. Har du kraschat i vattnet? Nej, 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 nej. Jag... Säg till om du är på väg att krascha i vattnet, därför att då vill jag se det. Alltså du har ja. Två stycken flygplatser i närheten. Du har ju Tumb och du har Keshem som jag och Airfix håller på att flyga över just nu. Inte för att MiG 29 kan landa på någon av dem. Eller i och för sig, Keshem kan du nog landa på. Keshem skulle jag nog försöka med om jag var du. Nu är det slut på det roliga. Nu nådde mätaren slipsen. Inte för mig. Men jag ska nog dra ner till max mil jag med. Alltså hur har din mätare kunnat nå slipsen? Jag har 80 på min och 20 på slipsen. Airfix har varit tvungen att flyga bort från en Maverick. Jaha. Alltså det var verkligen roligt därför att det var verkligen okej, okay, vad har jag låst på? Det där måste vara fartyget. Bara liksom, okej. Okay. Nej, jag hade visst låst på Airfix. Lite visuellt hjälpmedel också. Jag fick inte ens, jag såg inte den, men den låste på det i alla fall. IFF-kontroll av egna Hawk-batterier. Shooter slår över kapsel till vilande läge. Nej, jag stör... Jag stör lite. Ja visst, för de kommer inte alls vara tveksamma över två plan som kommer in med aktiv störning över det området som de är tänkta att försvara. Ja. Alltså min navigationsdator har fullständigt kraschat ihop. Ja, min med. Men du har ju en GCI att fråga efter vägen på andra sidan. Jag slutar på dagen. Jag hittar så det är ingen fara så. Jag bara liksom undrar vad fan kan... Den säger liksom att L1 ska ligga någonstans bakom mig typ. Mm, samma för mig här. Allting ligger bakom mig just nu. Vaj. Jag har inget svar på, men vill du ha en riktning så kan jag ge det. Ah, det är lugnt, jag hittar. Jag har flugit upp ner på den här kusten några gånger. Någonting annat vore lite konstigt faktiskt. Tror du har visuellt på flygplatsen, tror jag. Jag borde ha, med tanke på att du flög förbi den precis. jag använder hamnen som riktmärke. Ja, precis. Vilken flygplats är den i... ska landa på. Vad heter den? Havdaria. Havanagila. Haderian Hadera. Exakt den. 113 officerare. Du. Och så drar vi av gasen och bromsar. Kör du på final? Och så där var vi ludet av lite. Är du nere snart eller? Någon sekund till. Du kan påbörja inflygningen. Ställ ut. Med någon sekund till så menar han kanske en 25-30. Ja, det är någon sekund till tekniskt sett. Kom in lite väl lågt nu. Nej. Det blir bra. Oops. Dell ner och levisator. Så. Den seglade bara lite som en Mustang. Men det är all is well that ends well. Då, levisator. Träffa lyserna på vägen in. Det var lyserna som var i vägen. Airfix, jag taxar in på banan då. Låt bli det.
Jag står still på banan då, tills han har lärt sig hitta reversatorn. Tjur och taxar! Nu när vår ärorike ledare har hittat reversatorknappen. Du är inne på banan, inte framför banan, så därför så hade jag ju lite längre rullsträcka än dig. Alltså jag landade precis där jag förväntade mig att landa. Typ i trakten av Havardeja. Någonstans! Jag kommer vara först på plattan i alla fall. Inte det en anklagelse om feghet? Airfix was the first of the gang that leave the plattan. First of the gang. Ah, fan, det var ju fel. Rättförsvunde. Nej, gasa inte! Ur vägen! Gubbjävel! Fan! Broms, broms, broms. Går det bra för er eller? Det går som vanligt. Det är som vanligt. Airfix! Airfix vinner. Jag tror min pilot är död. Should you die? Airfix klippte till mig med kanaden. Men varför körde du åt det hållet för? Därför att jag svängde in på plattan! Du ska följa de gula sträckan. Det här blir krigsrätt! Krigsrätt, I tell you! Den har slutat brinna nu, det var ingen fara. Det regnar ju.